Vi har haft precis en sån bra lördagsförmiddag som man kan tänka sig ha. Vi står tillsammans med Leo Martinez som är community manager för BioWare. Och vi har precis fått sätta tänderna i ett första del av Mass Effect 3s multiplayer del. Det har varit absolut fantastiskt, måste jag säga. Ja, kul att höra, det tycker jag med. Det vi har provat på är såklart 4-player multiplayer. Kommer den sträcka sig förbi oss 4 spelare? Det kommer nog hamna på 4 spelare när det släpps, ja. Och det vi har provat på är otroligt teambaserad FPS-gameplay. Mm. Kan du prata lite om hur ni har tänkt när den kom fram helt enkelt? Ja, det är ju för att vi har olika slags klasser med olika abilities som passar in mot vissa olika fiender och deras stil. Så. När man spelar med kompisar så kan man då skapa lite olika intressanta teams. Man kan använda avancerad taktik mellan kompisarna och spelarna. Så det är därför vi har använt det systemet med just 4 klasser. Där du har abilities du kan levela upp på olika sätt. Så det är tanken bakom. Det är ett taktiskt baserat gameplay mode. Om vi går över och snackar lite tidig singleplay också. Mass Effect 2 fick ju delvis lite kritik för att många spelare tyckte att den var för tung, actionbaserad och den hade tappat lite RPG-rötter. Kommer det balanseras ut någonting i Mass Effect 3? Ja, vi har tagit åt oss den kritiken och story-delen har absolut förbättrats och florerats ut. Sen är det så här att vi har ju möjlighet som spelare att välja din upplevelse i spelet. Mm. Du kommer kunna välja hur mycket av vad du vill spela, om du vill ha ett tyngre fokus på story eller om du vill ha tyngre fokus på combat. Eller så kan du självklart köra fullt ut också, så det är default-läget. Så vi är absolut lyssna på det och se till att Mass Effect 3 kommer vara den absolut mest episka upplevelsen i Mass Effect-serien. Hur följer man egentligen upp ett spel som Mass Effect 2? En sån otroligt, otroligt massiv spelserie. Hur bygger man vidare på det? Hur går man tillväga? Alltså det är ju otroligt mycket talang hos utvecklarna och hos författarna då. Mass Effect 3 har ju egentligen, det är ju det som knyter ihop hela serien. Och det är ju det som egentligen spelet utgick från att göra från början. Så upp till nu så har det ju varit ett intro egentligen till det som kommer hända i 3:an. Så det är 3:an som gäller. 3:an, det är då allting avslutas. Och inte som Halo då, hoppas jag. Ja, jag kan inte svara på det. Jag har faktiskt inte kört senast i Halo, så jag vet inte. Jag kan inte jämföra tyvärr. Ge oss ingen finish the fight bara, för det har vi hört för mycket av. Men om vi går tillbaka och snackar multiplayer här. Olika klasser har vi varit inne på. Ja. Kommer olika raser och olika affinities att säga? Kommer man märka stora skillnader på raserna, att de är bättre på olika områden helt enkelt? Så är det absolut. Det är ju ett universum baserat på intergalaktiska raser. Så beroende på var du är någonstans, beroende på hur du spelar storyn, så kommer du bli behandlad olika och du kommer möta olika fiender. Och det vi har sett här är ju objektivt baserad multiplayer, ja, från platser tagna ur singleplayer-kampanjen, alltså platser man kommer känna igen. Kommer det finnas andra typer av multiplayer? Kommer det te sig på olika sätt? Alltså nu är det ju ett väldigt tidigt stadium av co-op än så länge. Vi kommer självklart att polera så mycket som möjligt och ta åt oss av den feedback vi får från testarna. Men multiplayer är meningen att det ska vara en sidoupplevelse på singleplayer som fortfarande är main focus. Men att du kan då ta dina kompisar och uppleva universumet. Men som sagt, du påverkar ju även single player story, så man kan ju spela igenom det en gång till och se skillnaden till exempel, beroende på hur väl du spelar. Så att det är absolut värt att köra. Men det är inte meningen att det ska ta någon fokus ifrån single player. Du kommer fortfarande ha den bästa upplevelsen genom single player läget. Och den karaktären som man skapar sig genom att spela genom singleplayer, kommer man liksom kunna använda samma karaktär i multiplayer? Kommer multiplayer påverkas av hur man spelar singleplayer? Ja, det är inte riktigt klart idag. Dock så är det inte samma karaktär du har, utan du startar en ny karaktär som du kan levela upp dem. Och du kan spela flera karaktärer och levela upp. För du får XP i spelmodet som du köper skills för, som du levelar upp och som du branchar ut dina skills och abilities. Så att, men det är inte samma karaktärer, men det är också meningen, för vi vill inte skapa något tvång att du måste spela multiplayer, att du ska grinda upp poäng eller någonting, utan vi vill hålla det separat. Men du spelar ändå med samma storylines fast på sidan av. Och för den som är riktigt kompetitivt intresserad av multiplayer, hur kommer det fungera med leaderboard rankings eller någonting av den typen för de som vill klättra online? Ja, det kommer finnas leaderboards. Mm. Så att det finns en plats för de som verkligen vill ligga först och på topp. Ja, det skulle bli jätteintressant att se. Du kommer säkert sitta någon och köra multiplayer-läget helt själv, för det kan man göra om man vill.
och klara av de här. Det är alltså möjligt att klara av vågorna helt ensam också. Ja, det är möjligt. Det är upp till spelarna. Det lämnar inte spelarna. Men det går att anta utmaningen i alla fall. Så det ska bli intressant att se vem som är mest skill i världen på det här. Det kommer bli kanon. Kommer vi se egentligen drastiska förändringar från tidigare instruktioner i Mäsevitserien? Du menar i... Både singleplayer och multiplayer. Nu är ju Mass Effect en väldigt etablerad serie. Från ettan till tvåan så var det ganska stora förändringar vad gäller combat. Och även presentationen i storyn, konversationerna och sådär. Så att egentligen så är det är inte lika stor skillnad som från ettan till tvåan. Vi vill att våra spelare ska kunna känna igen sig och komma in snabbt. Men det är alltid lite twists, så det är lite nya grejer som du kommer hitta där i. Men just nu så är det lite tidigt att prata om det ännu. Vi kommer ut med mer information om det. Och när kan vi förvänta oss Mass Effect 3 och till vilka plattformar? Det kommer ut till Xbox 360, det kommer ut till PlayStation 3 och till PC och det kommer 8 mars i Europa. Så alla de som av någon anledning inte fick nog av ett universum i Mass Effect 2 kan starta och hålla andan nu när den otroliga episka rymdsagan fortsätter alldeles snart. Vi tackar Lino Martinez för det. Tack.